Johan Wallberg, tränare till Therese Alshammar. En kommentar efter Therese tredje lopp på 100 prissim i finalen. Ja, det var väl inte vad vi riktigt vad vi hade hoppats på, utan det rasade iväg ordentligt på slutet, tyvärr. Öppningen var ju precis på den nivå som hon noterade 2000 när hon slog svensk. Ja, det var ganska bra öppning och allting, men det kom inte gratis och hon kände sig inte fick så lätt. Fick slita för mycket? Ja, eller det finns inte där på slutet, utan det är bara, det dör helt enkelt. Och då rasar det iväg rejält. En utvärdering av det här, gör du det ganska snart eller? Ja, det är dålig form helt enkelt just nu för en hundring, så att nu gäller det bara att vila och koncentrera sig på 50 och försöka komma härifrån med lite positiva lopp. Vad för positivt har ni fått ut av den här satsningen på 100, tycker du? Ja, i dagsläget så är det inget positivt så här, men hon har jobbat för att ha staying power som vi kallar, kunna stå på då, men det funkar inte alls i dagsläget då, men ja, det är bara att tåla mod och jobba vidare. Tack så mycket, Johan Wallberg.